Ja, Per, andas ut, ta några djupa andetag. Det blev 103 minuter idag. Det krävdes så lång tid för att den här matchen skulle ta slut då. Och det krävs att Villa Lidköping ska avgöra på en straff då efter 103 minuter som sagt. Vad känner man efter det här SM-guldet? Ja, och det är ju lika fantastiskt som de tidigare som vi har tagit. Det här satt ju extremt hårt inne, absolut. Men på något vis så tycker jag att vi är positiva matchen igenom. Just i vårat spel, vi styr det. Sen, vi släpper in några billiga mål. I en final så blir det ju speciellt, hamnar i ett ganska så stort underläge. Men de känns coola, grabbarna. Vi trycker på och vi gör det på ett fantastiskt bra sätt. Så det är klart att det är mest en lättnad efter när det blir matchen blir så lång liksom. Men det kommer komma. Vi ska ju hem och fira nu sen. Härligt. Som sagt, det är ju Villa Lidköping som styr matchen och gör det bra egentligen genom hela matchen. Men hamnar underläge, de är effektiva, Vetlanda. Och 4-1 underläge där och då. Vad säger ni till varandra som gör att ni kan gå i kapp till 4-4? Vi säger egentligen inte så mycket. Vi har bestämt redan från start att vi ska upp och köra. Vi vet att vi kommer styra matchen med det spelet som vi har haft i år. Och sen har vi ju sett Vetlandas tidigare matcher. Så att, det är just det, att de känns coola i situationen. Sen är det klart att det är viktigt. Nu vet jag inte hur snabbt vi får in 4-2. Men det är klart, hade det dröjt 10 minuter till, då hade det ju varit tufft. Men otroligt starkt. Skithäftigt. Domaren blåser efter fulltid 4-4 och ni kliver in i en förlängning. Hur är känslan där och då? Liksom? Jag vet inte om det är andra förlängningsperioden som jag hör att du säger njuta av situationen till grabbarna. Och liksom, det är det som krävs här ute. Även om det är svårt att njuta här nu så är det liksom vissa som tar ett avslut här. Liksom. Exakt. Nej, och det sa vi i första förlängningen också. Vi har tryckt på det egentligen hela veckan, att vi ska inte åka upp hit och vara stela och nervösa, utan det handlar ju bara om ut och njuta och visa att vi är Sveriges bästa bandylag, och jag tycker vi visar det. Men det är klart, för ett hjärta så kanske det inte är det bästa. Så, men det är ju en otrolig känsla. Så är det. Hela den här dagen känns som en positivitet kring juniorbandyn. Det är liksom, det är fart, det är fläkt, det går fram och tillbaka. Ibland så är det liksom ovisst vart den här liksom tillställningen ska ta vägen. Men sen blir det den här straffen som gör att ni vinner den här matchen. Beskriv situationen som leder fram till straffen. Ja, men det är klart, vi känner väl på något vis, även fast de kanske inte säger det till varandra, grabbarna, men vi är ju två man mer också, så det är klart att det blir mentalt övertag på det också. Sen blir det ju en flipp över muren som de gör jättesnyggt. Ingenting vi har tränat på, utan det är ju i stunden som de hittar på det. Och sen att Gustav blir neddragen. Och otroligt starkt av Jonathan att sätta den straffen, för det är ju, men han tyckte att det var cool, lugnt. Ja, han är finne. Du pratade med han efter, vad sa han då? Jag frågade om han var nervös, då sa han nej. Ja, där och då när domaren behöver inte ens blåsa, matchen är slut där och då. Beskriv, kram om grabbarna i ledarstaben, hur kändes det? Ja, men det är bra, det är tårar i ögonen direkt. Bergstrand hann jag inte ens titta på innan de sprutade, så det är ju en sån här känsla som man tyvärr får man bara känna en gång om året. Just den riktiga vinnarkänslan. Men alla är så väl värda det här. Alla i laget, alla som krigar, som är utanför laget, har inte varit gnäll på hela säsongen liksom. Och den här ledarstaben också är fantastiska. Vi trivs superbra ihop. Ja, det är tufft om platserna. Det sitter ett par grabbar bakom er liksom på läktaren. Och det känns som att ni har fått ihop gruppen på ett fantastiskt sätt. Och alla stöttar varandra genom det. Det är en superhärlig grupp. Som välkomna liksom. Alla känner sig liksom sedda. Och alla får vara med och bidra på träning och allting. Så att då är man stark som grupp också. Det är bara så det är. Och jag har haft en sån här känsla hela säsongen att det här kan leda jättelångt. Vi har tagit kliv, absolut. Men vi har tagit och större kliv kanske än vad jag trodde vi skulle göra. Men det är fantastiskt avslut. Ni vinner serien, sen går ni obesegrade genom hela slutspelet och vinner SM-guldet. Hur firar man här? Det här firar man med övriga ledarstaben på något ställe som Bergstrand har hittat för kvällen. Då säger vi stort grattis. Tack så mycket.